träffade en tjej igår. Tror ni är den rätta faktiskt. Fan, ta och lägg till henne på Facebook. Vadå, så du är redan på steg 29? Alltså, ni träffades igår? Steg 29? Herregud. Hur många gånger ska jag behöva förklara det här för dig? Du kan inte börja med att stöta på henne på Facebook. Det verkar desperat, det verkar stalkigt. Vill du vara en stalker? Nej, det vill inte. Du måste börja med ett socialt nätverk med lite lägre status. Jag snackar WhatsApp, jag snackar Kick, Lunastorm, Stallet.se. Men det jag skulle föredra är Twitter. Det är bra för detta snack sker officiellt. Alla kan läsa. Det är lite som att ni sitter på ett café och pratar med varandra. Du skulle inte bjuda hem tjejen på första dejten. Det är konstigt, du är konstig. Börja med att favoritmarkera saker som hon skriver. Och favoritmarkera inte för mycket. Och favoritmarkera inte bara Twitpics som hon lägger upp på sig själv. Liknande regler finns för Instagram. Gilla bilden hon lägger upp på sig själv, men gilla även hennes matbilder. Detta visar att du inte bara gillar hur hon ser ut, utan även gillar hennes personlighet. Sen kommer Snapchat. Bilderna som hon skickar här kanske inte är lika snygga som bilderna hon lägger upp på Instagram. Men kom ihåg att hon tar dessa bilder för dig och inte för någon annan. Det är en liten men också betydelsefull skillnad. Du borde inte äta den där. Du har nu tagit dig igenom alla steg. Du har garanterat att hon vet vem du är. Och du är inte längre den där random killen som bara lägger till henne på Facebook. Utan du är den killen vars friend request hon har väntat på, oh, så länge. Hon verkar redan ha en pojkvän.